till den här skaran. Det är du och Janne. Kolla här. Det är du och Janne. Här sitter du och Janne och kollar fotboll. Så kommer det två, tre snabba omställningar. Vi är ju hela dagen där. Det räcker kolla här. Så här sitter du och Janne och kollar på fotbollsmatch. Nej. Vet du, när jag sitter och tittar så, då kollar jag på Djokovic när han spelar tennis. Och du kollar fotbollsmatch. Ja, vad fan, det kommer gå åt helvete. Men jag ska komma och kolla, det är lugnt. Jag ska twittra så fort du får. Alltså det där, nej. Det går inte att spela sig ur alla lägen. Det där är bara... Så du gick in så till morgon när han sa det svarta? Nej. Men vad fan, det där, jag fattar ju din idé, men det funkar inte i Sverige. Man kan ha också, jag har också gett idé att jag ska bara vara ihop med de snyggaste brudarna, men det funkar inte. Du får det du får. Du kan liksom inte göra något. Du har rätt i din åsikt. Jo, men det är ju lite så. Vad gör du? Att lägg med nu. Det är hela veckan, jag nu. Du behöver inte twittra mer nu. Det är färdigt. Jag lägger ut den här sekvensen. Men vad fan. Vilka vinner Allsvenskan då? Jag tycker han var, den gubben skulle du behållt där nu från Vasalund som sa så bra. Slå upp den för helvete någon gång. Vad ska jag stå där uppe och vänta på att du ska spela? Då kan lika väl du spela istället för honom. Men det finns ju, tänk att ha en anfallare på topp som får stå så här. Ja, nu ska de lira runt där nere en kvart innan den kommer upp. Det är ju jättekul. Är kan du göra mål medan jag har bollen? Nej, men till slut gör ju en gubbe en tabbe för de är inte tillräckligt bra. Nej. Annars Slatte. Har vi inte legat i ettan, jag har legat i allsvenskan. Slatte. Men alltså, jag är ny för året, va? Och du ska inte annars Mino! Ligga, annars skulle inte vi ligga. Vi avslutar här med att du får tala om hur Allsvenskan slutar. Ja, Blåvitt vinner hur lätt som helst. Det är bara att lägga in bucklan på kamratgården. Det är klart. Känner ingen press. Och guys. Ja, men guys kommer som vanligt trea. Vi har redan bestämt det. Och då som vanligt? När kom de trea senast? Ja, men det var ett tag sedan, men det är dags. 89 kom de trea. Ja. Tack så mycket. Det gjorde de. Ja. Falken.